På den västra delen av Havstensundshalvön ligger Tjurpannan. Här finns det ingen skyddande ytterskärgård. Passagen har därför alltid varit fruktad av sjöfarare. Detta reservat hittar man norr om Grebbestad. Parkeringsplatsen för reservatet hittar du på vänster sida, några hundra meter efter campingplatsen. Efter ett par hundra meter på grusvägen vek vi av in genom en grind. Sedan följde vi en stig ner till havet. Där stigen var svår att se, där var det rösat. Naturen här i reservatet har formats av dess utsatta läge. Strandängar, myrlandskap, branta klippstränder och hedlandskap. Det är något av det man får uppleva här ute. Naturreservatet är 499 hektar stort och blev bildat 1968. Naturvårdsförvaltare är Västkuststiftelsen i kommun Tanum. Vi har sökt mot toppen på Valberget och har utsikt tillbaka emot Stora huvudet. Uppe på Valberget kommer vi att fika. Från vårt fikaställe hade vi en fin utsikt norrut och långt där borta i nordväst kunde man se de norska fjällen. Efter att vi tagit oss ner för Valberget blev det att gå lite stenigt en bit. Vi hade lite problem att hitta grinden ut ur fårhagen. Vi avslutade med att följa grusvägen upp emot parkeringsplatsen igen. Och så här gick vi våran tur. Det är lite svårt att uppskatta hur långt vi gick, men säg 3-4 kilometer. Långa bitar var ju ostigat och en del kuperat.